kammer tårer, hvor en gungeslet fik ø. En blik og blyg, stakkes krabbe. Men mit liv var godt fra mål, det var ikke dø. Jeg jo jettesnygg, baby. Så du farvel at hjertet holder sammen. Og det er det i hendes kinne. Det kan jeg kontra både enkelt og galant. Halvfigur till halvgud. Au! Men du där gick helt åt pipan, eller hur? Alltså du bara kroknar av ditt nederlag. Fast du har ju inspirerat mig ändå. För du är brottatuerad. Och liksom du är jag som konstat tittar på. Du har lerat sig själv, jag typ länsen. Som en nedersten av sällan skådat slag. Så nu jag glimmar och glänser. Men förvänta er en aning obehag och bli hårda tag. Lille vän, bara kryp, kryp, kryp. Ingen vits med att du spräcker dig. För jag bräcker dig. Ja, gör hårda nyp, nyp, nyp. Jag förstår om du förskräcker dig och knäcker dig. Visst är det trist att bli ratad och sviken. Du vill ju bli hyllad och älskad. Vi har det tyvärr tendenser att aldrig bli.